Då är det klart för start. V867, dagens dubbel 1, V33, assistanskåren Västernorrland och ICA Supermarket i bommen. 12 hästar startar. Och det är 100 meter kvar till start. Startbilen lämnar fältet här i kvällens nionde lopp. Vi har invändigt ett Gaia Sönder snabbt utifrån 5 Pinata Gel. Medföljer sen 3 Henke på Henke Pagan och 6 Unique Julia. Fram i spåren 8 Catch to Cash. Ett Gaia Sönder i täten får i rygg 5 Pinata Gel. Invändigt som 3-3 Henke på Henke Pagan. Fram via 3 spår 8 Catch to Cash. Med sen i andra spår 6 Unique Julia, över också i tredje spår 4 Dig Girl IH. Ett Gaia Sönd i täten. Passerar 500 meter på 11,3. Leder med 8 Catch to Cash i andra spår. Ryck på ledaren 5 Pinata Gel, med i andra paret utvändigt 6 Unique Julia. Invändigt som 3 Henke på Henke Pagan och fram via tredje spår där avancerar 4 Dig Girl IH. Ett Gaia Sönd i täten får här 1350 meter till mål i andra spår 4 Dig Girl IH. Ryck på ledaren 5 Pinata Gel i andra paret utvänds har vi 8 Catch to Cash. Via spåren avancerar 7 Lady of the Lake, med i rygg följer 11 Jeepster. Vi har dem strax upp till varning. 1000 meter passeras på 14,5. Ett Gaia Sönd, 4 Dig Girl IH och nu i tredje spår 7 Lady of the Lake. Med i tredje spår 11 Jeepster och rygg på ledaren följer 5 Pinata Gel. Sen har vi andra spår 8 Catch to Cash. 11 Jeepster i tredje spår där invändigt som tredjas följer 3 Henke på Henke Pagan. I andra spår 6 Unique Julia. Med i tredje spår där 12 9 Points Ariel. Sen följer 9 Today's Butterfly, 2 Catwalk In och en avslutande 10 Magic Number. Vi har dem ute nu på den sista bort långsidan med ett Gaia Sönd, 4 Dig Girl i Hockey. Tredje spår 7 Lady of the Lake. Ryck på ledaren följer 5 Pinata Gel, med sen i andra spår följer 8 Catch to Cash. Och så i spåren 11 Jeepster, men in i slutsvängen går ett Gaia Sönd, snett på utsidan 4 Dig Girl IH. Vi har i tredje spår 7 Lady of the Lake. Via fjärde spår attackerar 11 Jeepster, men i slutsvängen in på upploppet 1 Gaia Sönd, 4 Dig Girl IH, 7 Lady of the Lake, längre ut i banan 11 Jeepster. De är inne på upploppet, 1 Gaia Sönd, 4 Dig Girl IH. Vi har dem mitt på upploppet, 1 Gaia Sönd, 4 Dig Girl IH, 1 Gaia Sönd. I andra spår, 4 Dig Girl IH, hårt in mot mål.